Jag heter Martin Ståhl, arbetar som bildelschef på Bilia Sisjön i Göteborg. Har jobbat här sedan 2000 och i den nuvarande tjänst har jag haft i 14 år. Under en normal produktionsdag så kanske vi levererar ut ett 20-30-tal bilar i vår leveransverkstad. De flesta har vinterhjul med och det innebär att liksom vi behöver gå ut med 20-30 uppsättningar varje dag. Tar man ett däck och en fälg idag och slår ihop det så väger det någonstans mellan 20-25 kilo. Utmaningen för oss var att vi skulle ha en hållbar arbetsmiljö över tid. Idag lyfter vi manuellt, imorgon lyfter vi liksom maskinellt utan att vi vill hitta en produkt som kunde liksom hjälpa oss idag och ett par år framöver. Innan vi hade en lyftvagn så såg vår process ut som följande att vi liksom manuellt drog ut pallen, lyfte ett hjul i taget så att vi fick en stapel på fyra hjul. Sen tog vi vår däckkärra och så gick vi ut till verkstaden. Idag så har vi liksom ändrat på processen att vi tar ut pallen på samma sätt, ställer den mitt på golvet när vi tar vår däckkärra, lyfter av två hjul, ställer den där och sen så tar vi hjullyften och tar från andra sidan, ställer uppe på. Inga manuella lyft. Vi kan ta våran stapel och gå ut till vänster. De stora fördelarna som jag och min personal upplever är att vi liksom kan göra det på ett enkelt sätt, ergonomiskt sätt och vi sparar kropp och själ liksom. Men summan och kardemumman blir att vi gör en bättre arbetsdag helt enkelt.